Här fick Einar att vakna upp, men det vill han vara med igen. Han vill upp på första platsen. Kom igen, vi bara ta tillbaka den. Vi har vi hittat på platsen. Och där har Einar kommit tillbaka. Vi vill ta tillbaka den. Vi vill ta tillbaka den. Vi vill ta tillbaka den.